När jag var liten så försökte jag en gång kombinera mina två favoritsaker, pannkaka och tårta. Men tårtpannkakan blev aldrig någon hit, men det finns ju sjukare kombinationer än så, som den här senaste husdjurstrenden. Så kallade varghybrider, alltså hundar med varg DNA. Det här är en trend som ni såg har nått USA och som också nu har nått Sverige. Varghybrid är det senaste från USA. Det är en framavlad korsning mellan hund och varg. Och det har ju alltid gått trender i hundar. På 60-talet ville alla ha sin egen Lassie. På 00-talet satt en chihuahua i handväskan på varje kvinna utan självaktning. Och nu ska då kidsen tydligen ha en sån supertuff kvasivarg att leka med. Men när blev det här en trend egentligen? Delvis var det ju under pandemin som det ökade, men också delvis serier som till exempel Game of Thrones. Ja, och det där är så olika, för när jag själv såg Game of Thrones skaffade jag istället en dvärg. En dvärgschnauzer, herregud, jag skaffade dvärgschnauzer. Och en kortväxt kille som rastade gicken när jag var på jobbet. De bodde i samma koja, det var väldigt praktiskt faktiskt. Men på plussidan, det är enormt coolt såklart med varghundar. Kan man inte få lära sig lite mer av en riktig expert? Hur påverkar då högt varg-DNA en hund? Ja, det vet ju inte jag exakt än. Det jag vet är att vargar, det är ju ett rovdjur. Åh, tack då experten. Det här var en ögonöppnare. Rovdjur överallt bland oss. Det låter inte helt riskfritt och det har det visat sig inte heller vara. Åsa, hennes sambo och deras fyra små hundar var på promenad när varghunden attackerade. Först gick den på en av hundarna, Bubblan. Jag sparkade och skrek och försökte få väck den här. Och hon tappade fokus på Bubblan så jag fick upp henne i luften. Och då hänger ju hela hennes tarmpaket ute och hon skriker och skriker och skriker. Usch, Bubblan sprack. Men okej, det här verkar ju jättefarligt. Finns det inget regelverk för det här? Jo, det finns det i Sverige. Är det olagligt att para hund med varg? Det är förbjuden kärlek. Det är sorgligt att vi inte har kommit längre. Men för att vara på den säkra sidan kräver dessutom Jordbruksverket att en hund måste vara minst 5 generationer bort från närmsta varganfader för att kunna godkännas som hund. Men det finns några kryphål. Det handlar om att den ansvariga myndigheten formulerat sina paragrafer så att det blir lagligt att importera och avla på 95% i varg, så länge den tillhör rätt generation. Så även om det då är förbjudet att avla med varg i Sverige så är det helt lagligt utomlands, exempelvis i USA. Och där kan du då para hund med varg bäst du vill och så kan du avla järnet tills du har en hund som består till slut av 95% varggener. Och jag var aldrig något mattesnille, men jag vet inte, 95% varg och då... Vad kan det vara? 12% hund? Det låter ganska mycket som en varg, tycker jag. Och en sån kan du då sen buda hem till Sverige så länge det då var 5 generationer sedan en vild varg var inblandad. Det är på riktigt. Du kan så gå in på en hemsida där du kan köpa en sån här wolfdog. Det är helt riktigt. Ni kan googla sen. Gå in på quantity, add to cart, lägg i varukorgen och sen några veckor senare så väntar det då ett ylande paket på postanbudet. Jag kan tänka mig att de skickar ut ganska många sms-påminnelser. Hämta gärna ditt paket nu. Igår åt ditt paket upp min näsa. Men vad är det då för människor som vill ha såna här hybrider? Äger man en nästan varg, då har man väl ett helt normalt människonamn och lever som en normal människa. Jag lever absolut inte som normala människor. Bara att jag lever off-grid utan el. Man kan inte riktigt ha en Svensson-livsstil om man ska ha varghundar. Nej, och sen är det väldigt knepigt att ha grannar också, kan jag tänka mig. Men det verkar väldigt opraktiskt att ha en varghybrid, trots det här verkar trenden sprida sig. En early adopter, det var SDs ekonomisk-politiska talesperson Oskar Sjöstedt. Hans varghund bet en 4-årig flicka. Enligt Oskar var det hela en olyckshändelse. Och som tur är var det bara andra gången Oskars varg bet ett barn. Bara andra gången. Han sa då, jag kan bara beklaga och be om ursäkt. Hon råkar slita sig från den kätting hon var kopplad i. Jag säger inte att det här är vilda bästar, men det är en liten varningsklocka när djurförsäljaren skriker efter den. Herregud din galning, du höll på att glömma din kätting! Tokstollen med varg i trasig kätting blir fler och fler. Oskyldiga barn med ansikten blir färre och färre. Hur många sådana här bästar finns det i Sverige då? Jag vet inte, men Jordbruksverket måste väl veta. Har ni någon som helst kunskap eller vetskap om hur många sådana här varghybrider som finns i Sverige? Nej, de är ju inte lagliga att hålla, så att det har vi ingen kunskap om. Vi har ingen statistik på djur som man inte får hålla. Är det inte just de ni borde ha koll på? Alltså, det är lite som att Brå skulle säga hur många mord som sker i Sverige. Det är omöjligt att säga. Har du inte hört? Det är förbjudet. Så...
Det är noll, tror vi. Vi tror att det är noll. Jordbruksverket verkar alltså inte se några problem alls här. De tänker att alla djur är hund om det bara har gått 5 generationer. Och det här beror på att det nu har gått 5 generationer sedan det senaste arbetade en smart person på Jordbruksverket. Och nu, 5 generationer senare, är det smarta helt bortavlat.